Ja, vi är här för att här vid Enköpings Rugby Club för en 4 dagars arbete med spelarna för 1996 och 97 som en del av arbetet som började tillbaka i januari och februari i vissa fall. Huvudmålet med dagarna är vidare utveckling av spelarna när det gäller utbildning, såklart spel på plan och alla de olika delar som gör att de blir bättre rugbyspelare och bättre människor. Idag har vi haft ganska mycket rugby. Vi har haft en pass med förbundets värderande Gunnar Mattiasson. Och vi har spelat några matcher också. För att samtidigt har vi jätteöga på U18-landslaget till nästa år. Så medan huvudmålet är att utveckla spelarna och försöka skapa förutsättningar för dem att bli bättre. Samtidigt som sagt har vi ett öga på nästa år EM och även EM 2015. Målet för oss i det här arbetet att göra genom förvecklingsprogrammet är att försöka öka kvaliteten och tekniska kvaliteten av spelarna. Så att när vi kommer till ett sådant tillfälle att vi kan fortsätta och vidare utveckla det här arbetet. Jag är jättenöjd med dagarna. Vi har 38 killar från 12 olika klubbar. Det är flera tränare som är engagerade i talangutvecklingsprogrammet i vårt och landslaget. Fystränare Conor McDonough är här och Niklas Sissonen som assisterar honom. Så det är en fantastisk några dagar för killarna. Och jag är jättenöjd med hur det går och förhoppningsvis hur det kommer att fortsätta. Så det är ju en del av Svenska Rugbyförbundets satsning på att skapa en vettig utvecklingstrappa hela vägen mot, egentligen hela vägen mot seniorlandslagen på sikt. Så det är långsiktigt arbete. Vi är ju i år 2 och jag har större förhoppningar att det kommer att bli bättre och bättre.